förkylning du har? Nej, jag har bara hosta i för sig, men den, jag sitter här nere. Därför tar jag steget på mig så jag slipper den här. Åker du hem? Vem åker du med? Det var ju bland det bästa jag har sett. Men han tyckte väl ut.
Ja, verkligen. Nej, men det var fantastiskt roligt att filma den också. Ja, det är kul. Så att jag tycker man verkligen ska uppmuntra att titta på det. Det var jättebra. Jag har faktiskt jättetagligt i det tycker jag.
Sveriges Radio nu. De inte tog bort det. Jaså? Ja, det har jag missat. Jag hörde att de skjuter bort det. De skjuter bort det för 99 när alla andra. Ja. Men 99 får vi trots allt. Det måste ju vara det att de inte har slutat på andra ställen. Och var det Micke Björk som tyckte att det skulle vara bra eller? Nej, jag fattade det som att det kom från Sveriges innebandyförening. Eller innebandyförbund. Men jag skulle vara intressant att höra resonemangen bakom. Vi vill att det är för mycket elit, för mycket elit för tidigt. Men jag menar, men nu är det faktiskt 97er som spelar i elitserien. Menar, de här är ju faktiskt 99, i två år. Blås. Thank you.